the idea. Radical. Hvor har man ikke hatt den da? Running, better catch it.
taking it. You're coming apart! But a Javier. Man, you're coming apart. Sword, that's a personal weapon. Life is good. Peaches, how about you moon me? Maybe later, Mr. Wang. I don't think my mother would approve. Oh, da liegt er. Hey. Tillbaka nu då. Ja, det var dit. Mm.
Okej, nu har vi en nyckel. Ska vi hitta en passande form nu då? Jag tror inte den är här. Det är utsidan, ja. Var är nyckelhålet då? Kung Fu fighting, you chicken shit! Hoppas. Upp eller ner? Upp, ner, upp, ner. Life is good. Reaper Heart där uppe. Skit i det. Found zero secrets. Cowabunga. Åka pendeltåg! What are pieces of shit? That's a personal weapon.
Better than acupuncture. You have no honor. Cowabunga. Better watch out! It go boom! Cowabunga! Röd och gul nyckel på en och samma gång. Det är riktigt framsteg. Men det är så mörkt. Jag hatar den här liksom view-rangen i minimal. Rötter. Kul i alla fall. How's that the fuck kung fu fighting you chicken shit? Bonsai! Det är en laddning. Ancient Chinese secret. Ancient Chinese secret.
Oi, na moita. I love the shuriken! Better than acupuncture. Kommer inget vidare för dig. Machine.
make you pay. Snatch pibble from hen. Bringa precis överallt. Hold up!